Vårdforum är en ny mötesplats här på Karolinska sjukhuset. Och det är en öppen mötesplats för patienter, närstående och personal. Och hit kan man komma för vägledning i olika frågor. Det kan handla om hälso- och sjukvård, men lika ofta så kan det handla om samhällets stöd, kontakt med patientföreningar eller organisationer, exempelvis cancerrådgivningen. Hej, jag heter Sanna Öhman och jag arbetar på Vårdforum på Karolinska Universitetssjukhuset. Förra veckan när jag var ensam så var det 178 personer inne. Och då får man ju jobba rätt hårt och man blir rätt trött efter en sån vecka. Men det är väldigt spännande möten hela tiden. Och du kan aldrig veta i förväg vilken typ av möte det blir eller vilken besökare som kommer in. Och det är det som gör jobbet spännande. Alla som vistas på sjukhuset, oavsett om du är patient eller närstående eller personal, student, kom gärna förbi och fråga vad som Vårdforum är. Vi är en nystartad verksamhet och vi är det första vårdformet på ett svenskt sjukhus. Vi hoppas att fler sjukhus kanske tar efter, men vi gjorde det först.